en ny och fräsch och positiv energi. Skola vet egentligen att jag har gör där. De vill alltid ha en sen är det kanske inte ett annat spelare. Orange. Men det kan faktiskt göra. Ska man göra något gott om Orange? Vad vill göra då? Han kan köra med en. De kan nog inte tänka sig idag ett program utan mig. Tänk om man hade ett sms akurat. Då skulle det låta så här. Men tänk om man hade 60 000 sms att göra. Nu lanserar vi nya trailer till. Yeah.